Sardinen på tunnelbanan. Jag vill inte tvätta mig med den där tvålen. Jag vill inte borsta mig med den där tandkrämen. Jag vill inte ligga i den där bäddsoffan. Jag känner inget behov av det där toalettpappret. Jag är inte intresserad av den där försäkringen. Jag tänker inte övergå till ett annat cigarettmärke. Jag har ingen lust att se den där filmen. Jag vägrar stiga av i Skärholmen. Sardinen vill att burken öppnas emot havet.